Hejsan och välkomna till dagens onsdagsuppdatering. Idag hade vi tänkt att checka in den nya ponnyn som har kommit. Vad kallades den? Sonny. Sonny-ponny. För den är lite speciell nämligen. Yes. Idris har trollat lite. Simsalabim, ja. Abrakadabra. Typ. Förhoppningsvis träffar vi inte någon på vägen. Nej, vi kan jag ju gena här faktiskt. Ja, ja, jag tänkte snedda över här för att undvika folk. För vår plan idag är att vi ska faktiskt köpa en. Yes, vi lägger har starcoins till att köpa en. Ja. Och ni som känner till mig vet att jag borde inte köpa en för att jag har så mycket annat att levla. Men sometimes you want everything. Yes. Så man sticker upp till Ydris. För det är ju som sagt han som har trollat med den här ponnyn. Aj. Och den är speciell också har jag läst för att den låter inte som en häst. Nej, den, när man stegrar så ska den låta annorlunda. Och här ser vi... Nej, det var inte, jag trodde... Fasken var på. Och här står det folk. Oj, ja, där är han. Han var ju så... Ydris var ju synlig på mig. Ska du eller jag? Be my guest. Linda, Zoe, kom närmare. Jag har något mycket viktigt som jag vill berätta för er. Okej. Okay. Oj. Nej, jag fick inte gå namn. Jag tänkte gå namn. Mina drömmar cirkus existerar för att göra folk glada och uppfylla de önskningar som föds av det missanpassande hjärtan. På sistone har jag hört viskningar i vinden om en sådan önskning. Världen önskar sig något vackert och den otroliga Ydris står mer än gärna till tjänst. Min kära kompanjon Si har redan fått uppgiften att införskaffa de nödvändiga delarna. Där är hon ju! Ja, kommer lite ponny också. Det är ju den vi har, Linda. Ja. Vänta, är det den de har trollat med? Antagligen, det är det han gör nu. Fy, vad häftigt. Får vi se? Detta är då alltså ponnyn som vi spelare röstade fram under Star Stable Live. Ja, precis. Ja, det är faktiskt, ja. Mm. Lite kul detalj liksom att de tänker på vandra. Ja, faktiskt. Samla er allesammans. Låt föreställningen börja. Får vi se här då. Där står vi och klappar häst och ser dum ut. Nämen! Är det en hint? Är det en hint? Är det också en hint kanske? För de har ju tagit fram den färgen nu. Jag vet inte vad ful. Lite för gammal. Det finns förstås en... Ja, lite för gammal, fattar du? Ja. Det är gamla modellen. Ja, ja. Det är gamla modellen. Det finns förstås en viss nostalgisk lockelse. Nostalgisk. Men jag vill ge dig något nytt. Er något nytt. Vi försöker igen. Det var lite nytt. Ja, det var lite häftigt. Ja. Faktiskt. Vad ful den var. Ja. Det kan man ju bli under jul. Det är ju jul snart så. Ja, herregud. Jösses, vad är det här för fröjdefull fadäs? Fadäs, ja. Lite tidigt på säsongen, eller hur? Mm. Ja. Ja. Bäst att jag skickar tillbaka den här klappen oöppnad. Jag tänkte säga, vad är det nu? Det är den 28 november, så tidigt är det väl inte? Nej. Oroa er inte, lilla loppor. Vi närmar oss. Mitt tredje försök kommer att föda fram något fantastiskt. Jag hade velat ha en ren. Jag hade inte gnällt. Jag har ren pulver, ja. Det har inte jag. Jag måste skaffa detta året. Tada! Oh! Och den lät alltså för zebra. Magnifik! Jag hör inte, för jag hör bara Linda i mina öron. Magnifik! Linda och Zoe, Nightblood och... Vad heter det nästa? Dusk Knight! Hela Jorvik! Skåda miraklet som nu står framför oss! Åh! Oh. Kolla på det! Den låter! Och den låter med zebra! Min höjdpunkt av skapelser. Ett unikt under som bara kan ske på Ydris drömmarnas cirkus. Så ja, var inte avundsjuk nu, ni är båda under, på helt olika sätt. Denna nya fantastiska varelse ska bära namnet Sonny. En fantastisk och vacker varelse som bara finns på Ydris drömmarnas cirkus. Ja, men mitt namn kan ju låtsas att jag har varit inspiration till detta. Linda bara, jaha, kul för dig. Den låter skitgullig, för jag orkar inte. Jag kan inte hålla ett sådant underverk för mig själv. Nej, men du, lugna dig. Var inte du klar? Nej, jag blev bortputtad. Så. Jag kan inte hålla ett sådant underverk för mig själv. Det är en gåva som ska delas med hela världen. Kanske även mer. För en liten adoptionsavgift kan du och, eller kan ni också äga den otroliga Ydris Sony. Vem vet, den kanske till och med ger dig lycka. Bye.
550 starcoins. Väldigt billigt tycker jag. Ja, jag var typ, åh, tror... kolla pannan. Ja, jag ser. Jag tror det är för att de gjorde poddnina billigare. Mm. Och så är detta ändå, detta är ju typ som en urhäst kan man väl nästan säga. Ja. Så att jag tror de höjer det lite. Och de har annat ikonen dags... på skorna. Har de? Mm. En ny ikon per skor. De kanske har andra skor. Nej, de var lika dåliga. Men då köper vi den. Jag är ju fullt bestämd att ni ska ha Tiger i förnamn. Jag var inne på Tiger Cake. Jag och Linda har diskuterat lite namn. Mm. För att jag brukar inte vilja döpa mina till någonting som någon annan häst jag har heter. Men jag har en häst som heter Tiger Eye. Men det får funka denna gången. Så jag var inne på Tiger Cake. Jag är också inne på Tiger Spirit. Zebra fanns det inte, jag tänkte typ zebra någonting. Vad heter det randig på engelska? Stripes. Ja, där kan det inte heta. Det är lite synd att man inte kan döpa en Sonny faktiskt. Finns purpur. Tiger Warrior var också rätt fint. Tiger Wish, Tiger Wish. Alltså jag försöker tänka, för anledningen att jag tänkte Cake istället för Spirit är för att jag har andra hästar som slutar med Spirit. Alltså det, jag har något så här, jag låser in mig i typ ett tema. Ja. Och försöker sen röra mig runt om det temat. Lucky Charm kanske, han sa ju att den kanske ger oss lycka. Jag har inte du en häst som heter Lucky Charm? Har jag det? Jag känner igen Lucky Charm. Lucky... Alltså jag är inte säker, men jag känner igen Lucky Charm jättemycket från dig faktiskt. Ja, jag vågar inte testa. Lucky... De borde faktiskt uppdatera, alltså lägga till mer namn. Kan man ta Tiger Luck? Tiger Joy? Och hör ni något i bakgrunden så är min kära sambo vaken. Han ligger och sover hela tiden. Alltså jag brukar försöka spela in, ja. Han gör det, men det är väl det som är grejen. Det är jobbigt. Lila fanns inte heller. Tiger Ninja. Fan, tar jag också Tiger Hermes. Copycat. Du får inte ha Tiger Cake. Nej. Det kan heta att min ska heta det, för att jag hittar inget annat. Tiger Ace, Tiger Angel. Ibland bör man typ så säga namnen högt och bara, hur fan Tiger... Och Tiger Berry. Tiger Beauty. Tiger Linda, Beam. Jag hade kunnat ha Tiger Cake och då hade kunnat ha Tiger Berry. Enda anledningen att jag tänker Tiger Cake för er som inte vet, eftersom jag inte har nämnt det, är för att jag tänker på tigerkaka. Alltså, jag tycker färgerna matchar vår tigerkaka. Randy. Ja, nej, jag kör faktiskt på Tiger Cake. Tiger Blaze, Tiger Tiger Boy. Nej. Jo, Tiger Killen. Linda gillar att typ så här boy och girl i sina, jag var nej. Ska den heta Tiger Boy? Tiger Charm. Ja. Tiger Child. Nu är hästen borta för mig så jag kan titta namnet i röret. Tiger Dash, Tiger Dream and Drop. Tänk Dusk. Att vi väntar och hämtar min häst tills Linda har köpt sin. He's Tiger Angel, Tiger Beam, Tiger Beauty. Nej, Blaze, nej, Born, nej. Men vad var jag inne på? Tiger Spirit? Tiger Charm, Tiger... Jag gillar faktiskt Tiger Charm. Du sa ju nej till det nyss. Nej, jag sa ja. Jaha. Jag sa ja, det låter ju bra. Jag tyckte du sa Nej, jag sa ja, Charm är ju ändå lite tur också. Ja, Tiger Charm. Och som ni ser, som tittar nu, så rider jag fortfarande runt min tracke. Jag har jobbat, jag har varit sjuk, jag har stressat, jag har julhandlat. Jag har inte hunnit levla. December månad kommer bli stressig månad. Åh, fy. Tiger Charm it is! Yes, jag är ju med i sån här hemlig tomte i en grupp. Mm-hmm. Sen håller jag i en utlottning i en grupp för ett annat spel. Alltså det, och sen ska jag ska skicka presenter också. Så det är i vilket spel, i vilket vadå? Det kan vi ta en annan livstid.
Ringer vi hem och byter häst? Ja. Yeah. Sen kanske jag hajjackar och Lindas kan duscha på ett Star Queen som julklapp. Nej. 5000. Ja. Svider gött i min... Plåga. Nej, jag sa att jag skulle köpa till dig från mig. Jaha! Min svider. Men först tänkte jag liksom logga in på mitt konto och köpa paket till dig. Ja. Nej, men kan man köpa paket? Jag vet inte. Oh. Var står min Zoni? Jag har ju tömt alla. Och han låter som en zebra. Han låter som en zebra, det är ju helt sinnessjukt. Nu tänker inte jag ta någon utrustning. Nej. Utan jag tar bara med han ut. Och så ska jag ta de här startgiorna och slänga åt skogen. Jag tycker zebra låter så gulligt. Och jag dör lite i de portarna låter. Men undrar om det... om han sticker utanför här lite, om han får en ny färg. Alltså som en... Alltså saken är, var är du? Jag står framför dig. För saken är att den inte lyser i pannan nu. Nej, så om vi sticker lite utanför här. Jag försöker bjuda in lite grupp och tyst att inbjuda. Nej, där. Och nu kommer upp en sån där... Kolla på dig! Ut i militärkläder. Jag bara, tja, vad händer? Det händer ju ingenting. Jag vet inte när det brukar komma, om man ser ut här kanske. Alltså inte här. Det är ju långt ut i vildmarken. Den springer väl inte riktigt som pojken, eller gör den det? Jo. Undrar om man kan knappa av. Här lyser den väldigt mycket. Nej men du, det kommer ibland alltså som sken typ. Jaha. Då kanske han inte kan byta. Nej. Vi kan avsluta här uppe där hon brukar komma med sina... Ja, för här uppe tycker jag att det borde komma en sån här... Ifall du ska göra det, det vet man inte. Ja, men det tror jag inte det ska. Min har dock inte lyst en enda gång. Min, alltså det kommer som lite sken tror jag. Där kommer mitt sken. Ja, där. Titta. Aj, ska vi stegra upp tre? Ja, ett. Kan vara tyst där så att vi hör den också. Ja. Ett, två, tre. Jag tör lite idag bort. Men det är söta. Jag kan inte komma överens med mig själv om det låter som att den gråter. Alltså jag gråter lite nu. Eller som att den håller på att kvävas. Oh my god. Hej. Hästen. Jag tycker vi ska avsluta detta som bildhästar. Som bildhästar? Ja. Vi ska se. Bli en bildhäst. Visa andra bildhästar. Jag sa beautiful! Oh well. Ja, men, ja i alla fall. Det blev en kort video. Vi ville bara visa Sonnin, vårt first impression. Jag gråter lite. Ja. glöm inte att likea och kommentera videon om ni tyckte om den. Det hjälper oss mycket. Precis, och prenumerera. Vi länkar varandras kanaler i beskrivningarna och på slutskärmen. Som alltid. Yes. Så får ni helt enkelt ha det så bra, så hörs vi. Yes, bye bye. Bye.